Bildsköne Bengtsson och tatuerare Johansson. Det var samhällets fiende nummer ett. Bildsköne Bengtsson och tatuerare Johansson. Deras syndaregister var långt och brett. Tvångsanstalt var tidigt deras skola. Till det yrke och liv de skulle få. Svenska folket följde deras vägar. In i folkhemmets minsta lilla bro. Det var riksbekanta inbrottsjuvar som på cykel gjorde sin turné. Och förbrytarnas vägar, de var många. Polisen hade svårt att hänga med. I deras spår låg glänsande butiker. Demolerade sprängda kassaskåp. Och påstår Femus som lurats innan poliserna kunde sätta stopp. Bakom fängelsets murar fanns en längtan till den frihet som kändes som en dröm. Där bland rasslande tunga nyckelknippor och vägglöss som störde nattens sömn. Bildsköne Bengtsson och tatuerade Johansson. Det var samhällets fiende nummer ett. Bildsköne Bengtsson och tatuerade Johansson. Deras syndaregister var långt och brett. I det fria fanns åter hungerns krafter som drev dem fram till nya brott. Och som jagade ville bråd de flydde för att undgå det straff de skulle fått. Vid Fylkessjön emellan några klippblock i en ogästvänlig skogsterräng. Och med hjälp av allehanda stöldgods, ja, där byggde man sitt egna hem. Allt tog slut för denna kända duo. Polisen grep dem en kväll i Göteborg. I polishuset flödade champagne medan många svenskar kände sorg. Som egen skräddare var sedan Bengtsson respekterad och skicklig yrkesman. Och beundrad och hedrad utom många. Det blev för mycket, han flydde och försvann. Bildsköne Bengtsson och tatuerade Johansson. Det var samhällets fiende nummer ett. Bildsköne Bengtsson och tatuerade Johansson. Deras syndaregister var långt och brett. Deras syndaregister var långt.